En sen sommardag i augusti 1907 föddes en flicka vid namn Ulla Schönström. Hon kom att växa upp i Eslöv, Värnamo och Örebro tillsammans med sin mor Gerda, sin far Gustav och de två bröderna Sven och Tore samt systern Margareta. Fadern var militär och hade författardrömmar. Men olyckligtvis fick han aldrig möjlighet att ge ut någon bok. Han dog nämligen hastigt i hjärnhinneinflammation vid 35 års ålder. Ulla var bara 6 månader när han gick bort. Ullas mor hade varken utbildning eller yrke och var nu tvungen att ensam försörja familjen. Ulla upplevde sig själv som ett oönskat barn. Hon kände sig som den fula ankungen som aldrig skulle bli en svan. Enligt modern var systern Margareta en glad och söt flicka. Men på Ulla kunde hon titta och säga: "Tänk vad ful du är, flicka." Moderns omsorg och krafter räckte inte till. Och hennes otillräcklighet blev till djupa ärr i Ullas själ. Trots detta var Ulla hårt modersbunden eftersom fadern gick bort så tidigt. Enligt dåtidens norm skulle sönerna utbilda sig och döttrarna förhoppningsvis bli bortgifta. Bröderna Sven och Tore utbildade sig till tandläkare och juvelerare. Ulla och Margareta blev sångerskor. Margareta avslutade sin karriär när hon gifte sig med den kände komikern och skådespelaren Tor Modén. Ulla började redan som barn med teater. Hon drömde om att bli skådespelerska. Hon skrev egna pjäser som hon framförde i ett övergivet hönshus vid villan i Örebro, dit Gerda och syskonen flyttat. På Ullas 16-årsdag var det ett gästspel i Örebro. Och det var på det viset hon kom att träffa skådespelaren Fritiof Billqvist. De blev blixtförälskade i varandra. Och Ulla rymde till Helsingborg, till Stadsteatern, där Fritiof hade engagemang. Varför gå och sörja och på bekymmer dra? Nej, nu så ska vi börja med solskenssångerna. Släpp in lite sol, glöm det snö.
Fritiof ordnade även så att hon fick sångdebutera där. Hon sökte och kom in på elevskolan i Helsingborg. Detta ledde till att hon 1926 fick ett elevkontrakt i teatern med fast lön. Samma år startade Radiotjänst sina sändningar och Ulla fick den fantastiska möjligheten att sjunga i radion för första gången. Senare det året gifte sig Ulla och Fritiof och hon blev nu Ulla Billqvist. 1927 föddes dottern Åsa som kom att bli hennes enda barn. Steget fullt ut då hon var väldigt blyg. När hon stod på scenen i någon föreställning upplevde hon det som svårt att gå in i en roll då hon hela tiden var plågsamt medveten om sin egen person. Hon kände det som att publiken i salongen kritiserade och dömde henne. Trots sin dåliga självkänsla så hade Ulla utstrålning när hon stod på scenen. Hon upplevdes som flickaktig och utstrålade omedveten ömhet. De som fick kontakt med och lärde känna henne ordentligt blev ofta förälskade i henne.
Ulla själv blev lika förvånad varje gång detta hände. Fritiof Bilqvist berättade en gång om en episod som utspelade sig i tamburen hemma hos dem. Det ringde på dörren och när Ulla gick och öppnade kunde han höra snyftningar utifrån hallen. När han gick ut för att se vem det var fann han Rolf Wiesler, en av Ullas textförfattare, gråtandes. Fritiof undrade självklart varför han grät och fick det något oväntade svaret. Jag älskar er fru. Debuten som skådespelerska gjorde Ulla i rollen som Eugenie i Bättre folk som sattes upp på Helsingborgs stadsteater. Genom sin svåger Tor Modén fick Ulla viktiga kontakter i Stockholm. Och 1928 fick hon jobb som hos revyrkungen Ernst Rolf i operetten Tre små flickor som sattes upp på Djurgårdsteatern. Det stora genombrottet kom med låten Köp rosor, monsieur och madame. Vilket ledde till att hon fick mindre tid att ägna sig åt teatern, för nu började sångjobben att strömma in. Och det var detta år som Ulla kom att inse själv att hon skulle göra karriär som sångerska. Ett
ord så lätt kan såra, och det kan också dåra, men allt beror på hur det sägs. I dessa trista tider du mera solsken sprider, om dina fraser noga vägs. Om du har varma tankar och kärlek inombords, så svara ej på blida ord. Slagermelodi en tydlig karaktär. Detta hade hon lärt sig genom sin skådespelarutbildning och sin erfarenhet från teatervärlden. Sitt första skivkontrakt fick hon på skivbolaget Pathé. Hon kom att sjunga in 358 skivor mellan 1929 och 1946 och hade sin storhetstid som grammofonsångerska under krigsåren. Ulla skivdebuterade i december 1929 med Parfymvisan och sjöng då in ytterligare 5 skivsidor på skivmärket. Året därpå bytte hon skivmärket till Columbia och blev kvar på samma bolag till 1940 då hon lockades över till Sonora. För Sonora blev hon av sådan betydelse att hon som första artist någonsin anställdes av skivbolaget med en fast månadslön på 700 kronor. 1930 fick Ulla flera erbjudanden av agenter om att göra turné i Europa. Hon blev även erbjuden engagemang i USA, för man såg en världsstjärna i henne. Ulla tackade dock nej till dessa erbjudanden, trots ihärdiga övertalningsförsök. För hon hade ingen lust att bli världsstjärna. Hon hade ju bara gått i folkskola och kunde inte engelska. Trots detta sjöng hon på engelska, för hon kunde ju härma och hade ett bra gehör. Allting är så tomt och kallt sen du ifrån mig gick. Åh, jag saknar så din röst och din varma blick. Blott för att jag ensam är vill jag en enda gång döva hjärtats sorg i min musik. Thank you.
hedra Ullas blomstrande karriär. Han tyckte att hon hade valt att offra privatlivets lycka för att bli artist. Deras äktenskap sprack när Ulla steg mot stjärnorna och hennes namn blev större än hans. Ullas mamma Gerda fick ta hand om dottern Åsa efter deras skilsmässa, eftersom Ulla var ute på turné. Som konstnärs själ kan du känna ett slags utanförskap i de kretsar där du inte befinner dig med likasinnade. Eftersom en artist eller konstnär kan uttrycka och formulera sin person på ett djupare, väl medvetet plan. Ulla strävade efter att anpassa sig. Sin inre osäkerhet och kaos höll hon för sig själv. Hon drömde om ett vanligt, småborgerligt liv. Han skjutsade henne till hennes engagemang och stöttade henne i hennes karriär. Trots detta fann Ulla aldrig något riktigt tycke för honom. De var gifta mellan 1936 och 1942.
Sveriges ledande kvinnliga artister. Man kan jämföra hennes popularitet med Carolas. Radion hade en enorm genomslagskraft eftersom det bara fanns en kanal. Och Ulla hade ju varit en populär radiostjärna sedan debuten 1925. Under beredskapstiden på 40-talet kom hennes popularitet att växa till otroliga mått. 1940 sattes en revy upp på Folkan i Stockholm som gick under namnet Det kommer en vår. Till denna revy skrevs en sång som framfördes av sångerskan Naimi Brise. För texten och musiken stod en man vid namn Nils Perne som arbetade under pseudonymen Joker. Sången hette Min soldat. Det var dock genom Ulla Billqvists insjungning på skiva som sången blev verkligt spridd och därigenom en av beredskapsårens populäraste svenska melodier. Ulla Billqvist gav först ut den i juni 1940 som B-sida till Vi går fram, fram, fram och i juli 1940 som A-sida med Blommornas torg som B-sida. Ullas inspelning gjordes 8 maj 1940. Inspelningen var den första som Ulla gjorde för Sonora efter att ha köpts över från konkurrerande skivbolaget Columbia. Flera andra bolag gav ut konkurrerande inspelningar med andra sångerskor, bland andra Karin Juel och Siv Eriks. 1973 använde författaren Jan-Olof Olsson en rad ur sången som titel för sin tv-serie Någonstans i Sverige, där också Ulla Billqvists insjungning användes som signatur, vilket gav sången ny popularitet. Det gör detsamma, för han är min son.
blev en symbol för uthållighet och hopp om fred. Svenska män och kvinnor kände igen sig i hennes sånger. Och hennes varma röst betydde mycket för att hålla modet uppe hos svenskarna under den tidvis hårda beredskapstid som rådde under krigsåren. Charlie Norman har berättat att alla hade stor respekt för Ulla. Musikerna som medverkade på hennes skivinspelningar duade henne inte. De vågade knappt tilltala henne. Alice Babs har sagt att Ulla var Madonna-lik och samtidigt mycket skör. I yrkeslivet hade hon till sist blivit en svan. Hon som enligt mor Gärda var så ful. Nu var hon enastående vacker. Hade en charm och en varm personlighet och bjöd på en otrolig utstrålning på scenen. Det var antagligen inte lätt för henne att resa ensam som ogift kvinna i folkparkerna på grund av att hon var sjuk. Men som fältartist fick Ulla lov att försöka visa en annan sida av sig själv. En busig och rejäl tjej med båda fötterna på jorden. Av praktiska skäl gifte sig Ulla med sin ackompanjatör Gunnar Hahn. Och tiden med honom kom att bli en konstnärlig fördjupning för henne. Markerade hon ett steg från schlagersångerska till seriös sångerska. Hon tog sånglektioner för professor Ragnar Hultén minst 3 gånger i veckan när hon var i Stockholm.
Ragnar framhöll Ullas förmåga att få fram textens mening och återge det trasiga, det humoristiska och det djupt mänskliga i en sång. Han la också märke till Ullas psyke. Hennes nerver låg på ytan. När hon var deprimerad kunde hon inte sjunga innan hon kom i balans igen. Det var den känsligheten som gjorde hennes röst så speciell. Ulla hade en lekfull humor som bara framträdde i hennes lilla vänskapskrets. På scenen förvandlades leken till allvarstyngt arbete. Ulla var extremt noga med detaljer. Detta var ett yttre tecken på hennes osäkerhet. Varenda gest måste övas in. Varenda ton skulle sitta säkert. Hon klarade inte av att improvisera. Trots sin osäkerhet så visste Ulla vad hon ville. Hon bar på en envishet som var hennes inre drivkraft. Hon drev igenom sina uppdrag på det sätt som hon fann bäst, utan att för ett ögonblick reflektera över konsekvenserna. Hon var skör och stark i samma andetag. Hon kunde känna sig djupt olycklig och handlingsförlamad av ett förfluget ord, samtidigt som hennes envishet när det gällde något hon verkligen ville kunde försätta berg. Ulla tog livet på allvar, men var en bohem. Hon var en människa med starka kontraster. Kvinnan hon ska vara svag, full av ljuvhet och behag, för att mannen intresserad får. Jag har lagt mången för min fot, ingen man står mig emot. När han nu till bojor lagt, så tänker jag som så, att min svaghet är min styrka. Samlades ett gäng konstnärer som var öppna och tillåtande med sin sexuella läggning. Fram till 1934 kunde homosexuella handlingar i Sverige bestraffas med straffarbete i högst 2 år. Efter en motion från Wilhelm Lundstedt, riksdagsledamot, tog straffbestämmelsen bort 1934. Men en fullständig avkriminalisering skedde inte förrän 1944. Därefter betraktades homosexualitet istället som en sjukdom fram till 1979. I det slutna gänget runt Bengt Karlberg fanns Ulla och hennes mycket goda vän Kai Gullmar, som var schlagersångare, kompositör och skådespelerska.
Där fanns även Nils Ferlin, som på den här tiden inte bara var en uppburen poet utan också en ungdomsidol och filmstjärna. Ullas leende fasad visade bara en sida av henne. Hon var känslig, näst intill hudlös. Inom henne rasade svårmodet mer och mer. Hon jobbade stenhårt och hade knappt tid med något privatliv. Hon isolerade sig allt mer och tackade nej till intervjuer och all form av uppmärksamhet. Hon blev jämförd med Edith Piaf och kom att kallas för den svenska Edith Piaf. Ulla rökte turkiska cigaretter och drack alkohol för att slippa känna smärtan som hon bar på. Hon kom att utveckla ett alkoholberoende, men trots det var hon alltid plikttrogen och misskötte aldrig något av sina engagemang. Ulla älskade att stå på scenen. Där fick hon en bekräftelse på vem hon var. Men det räckte inte. Bortifrån dragspel och logar, bortifrån slumrande skogar, bort från vår vackra men kyliga nordiska natt. Till Andalusien slätter, Eldnäs raka stanjetter, drömmer jag mig för en stund när jag tänker på kallade för lugnet, just för att hon skulle kunna ta det lugnt när hon var ledig.
Där fanns hennes privata skivsamling, fotoalbum och alla minnessaker från hennes karriär. En dag i januari 1946 inträffade en stor tragedi i Ullas liv. Hennes och Gunnars sommarställe, Lugnet, brann ner. Alla hennes privata minnen gick förlorade i branden. Att hon dessutom själv blev anklagad för att ha tänt på, som ett envist rykte påstod, gjorde henne djupt deprimerad. Vårvintern 1946 efter branden blev tung för Ulla. Hon blev allt mer inåtvänd och grubblande. Hon började fördjupa sig i böcker om religion och filosofi. Hennes alkoholberoende trappades upp och vid ett tillfälle kastade hon sin motbok i Stockholms ström. Hon ville försöka stoppa sitt alkoholbegär. Efter branden våren 1946 gick Ulla och Gunnar skilda vägar. I knappt 39 års ålder hade Ulla nu 3 spruckna äktenskap bakom sig. På den tiden sågs en skilsmässa som ett stort misslyckande. En uppfattning som delades av Ulla själv. En fredag morgon, närmare bestämt den 5 juli, hade Ulla bakat en stor sats pepparkakor och åkt med dem till sin syster Margareta. De åt middag tillsammans på kvällen och hennes svåger Tor Modén skjutsade hem henne. Ingen i familjen lade märke till att något var underligt med Ulla. Hon hade pratat med mor Gerda och dottern Åsa under eftermiddagen och hon lät precis som vanligt. Vi ses på måndag, sa hon till Åsa. Men det blev inte så. Ulla hade en spelning i Folkparken i Karlstad på lördagskvällen. Men hon dök aldrig upp, vilket gjorde folkparkschefen och hennes pianist oroliga. Ulla var ju plikttrogen och hon hade stor respekt för sin publik. När hon inte svarade i telefonen började folkparksledningen söka efter henne. På Nybrogatan 77 hemma i Stockholm låg Ulla med huvudet på en kudde på köksgolvet med knäfta händer på magen. På en kudde bredvid henne låg hennes kvinna. Båda skulle ta sitt liv. Deras kärlek var omöjlig och Ulla orkade inte längre dölja vem hon var. Detta var deras enda utväg. Till en flaska vin, ja.
Ella hade tagit sömntabletter, satt på gasen på spisen. Och där somnade hon in bredvid sin älskade. Hon lämnade inget avskedsbrev. Två kvinnor som tar sitt liv samtidigt skulle vara en tydlig förklaring för de anhöriga och hennes publik om vem hon egentligen var. Men det blev inte som Ulla hade tänkt sig. När hon hade somnat in reste sig hennes väninna och lämnade bostaden. Hon vågade inte fullfölja deras gemensamma beslut. När de hittade Ulla låg hon ensam på köksgolvet med en tom kudde bredvid sig. Ingen vet vem kvinnan var som var Ullas kärlek. Efter hennes död spred sig ryktena om hennes olyckliga kärleksaffärer med både musiker som grevar, allt taget ur luften. Några påstod att Gunnar Hahn hade ett förhållande med Ullas dotter Åsa. Andra trodde att Ulla hade varit tysk spion under kriget. Enligt polisutredningen uppgav portvakten att ett tidningsbud hade sett en gråtande Ulla komma springande och försvinna in i huset på Nybrogatan 77. Efter det har dottern Åsa och fler än hon haft obesvarade frågor som: varför grät Ulla? Hade hon träffat någon som sårat henne? Hade denna person i så fall med hennes död att göra? Ryktena kunde lätt uppstå när ingen visste om att Ulla var bisexuell eller rent av lesbisk. Hennes karriär hade varit över om det hade kommit fram att hon var det. På den tiden var det omöjligt att leva öppet som homosexuell. Ulla jordfästes en strålande sommardag i en fullsatt Hedvig Eleonora kyrka vid Östermalmstorg i Stockholm. Representanter för hela Musiksverige fanns på plats. Sonoras inspelningschef Helge Rundqvist höll följande tal i kyrkan. Jag vill nu på Sonoras vägnar tacka för de gångna årens samarbete och vänskap. Genom dina konstnärliga ambitioner och din intensiva sångarglöd var det alltid skapar glädje vid inspelningarna. Ulla ville glädja andra med sin sångkonst och hade stora framgångar som hon var tacksam och ödmjuk inför. Ulla var ett sommarbarn och sommarljusa är minnena av henne. Vila nu i frid. Finlandssvensken Jorma Kallela.
Sjönetska Heidi använder för att få nya spelningar liksom. Att hon ligger väl upp på YouTube. Ja,